Du har gjort det här mycket. Ja, ganska mycket. Mm. Jag tycker om det så mycket. Så. Ja. Hur gammal var du? 18. 18. Yes. Jag gillar din ton jättemycket. Den är jättesnygg. Du har bra koll på vibratot. Det glittrar i ögonen och du är en självklar artist. Tack. Jättebra. Jag kan ibland sakna lite kontakten. Det känns som att du drömmer dig bort in i låten och njuter av den så mycket att du lite glömmer bort oss. Men det är helt fantastiskt att titta tack på dig nu på scen. Tack så jättemycket. Ja, du får ett ja ifrån mig i alla fall. Du är jättebra. Så självklart, ja. Och med allt du redan har och dessutom med de skorna måste det bli ett ja. Tack så jättemycket.